God morgon allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på kanalen. En god morgon video. Jag har precis vaknat. Jag är jättetrött. Jag visste inte hur vi insåg att den här videon skulle vara heller. Hur mycket jag skulle zooma in. Och nu ser jag lite mer insåg att. Ja, för jag vill det typ ibland. Och nu är det jag ska stå här. Ja, och nu är det måndag igen. Så är det. Ja. Jag har väl inte så mycket att säga. Nej. Ja, det är väl fint väder ute. Ja. Hoppas ni kan se det. Ja. Det är väl så. Ja. Jag hoppas ni har det bra, det har jag i alla fall. Och jag får inte missa 4 videos som kommer upp idag. Sen kommer en annan video sen på kvällen. En godnattvideo igen. Eller en kvällsvideo eller något annat, hur vi ser. Men missa inte mina 4 videos som kommer upp idag lite senare. Men då ses vi då i de 4 videosna. Ja, nu är jag själv hemma. Min pappa är och jobbar. Och min bror är hemma hos min mamma istället. Så jag är själv hemma. Så det känns jättebra. Ja. Nu måste jag avsluta videon. Gilla, kommentera, prenumerera, så här till nästa video och kommentera om ni såg gott. Ja, jag har gjort det, om jag nu, jag har redan sagt det. Gilla, kommentera, prenumerera och så på ring klockan och dela, så missar ni aldrig nästa video. Hejdå, ha det bra, hejdå.